Hittills har vi ägnat oss mycket åt Västeuropa när vi har tittat på realismens och naturalismens litteratur. Nu ska vi vända blicken österut mot Ryssland, här representerat av Isakdomen i Sankt Petersburg. Rysk litteratur. Ja, det finns en del skepsis mot rysk litteratur man kan möta ibland. Dels att böckerna är så himla tjocka, många av dem. Ja, det är de faktiskt. Och dels att det är så många personer med. Ja, det är det ofta. Och dels att de där personerna har så väldigt många namn. Ja, det har de faktiskt. Ofta tre olika som författaren använder. Till exempel Leo Tolstoy som har skrivit den här kolossen Krig och fred som beskriver Ryssland under Napoleonkrigen. Det här är ett fotografi faktiskt av Leo Tolstoy. Det är det första färgporträttet man känner till i Ryssland. Det är väl lite roligt bara det. Leo Tolstoy som alltså skrev Krig och fred, en jätteroman om ryska släkter, om krig och om fred. Och så skrev han också Anna Karenina som har lästs om och om och om igen och blivit film. Här är det Greta Garbo som spelar Anna Karenina. Och 2012 kom den en ny översättning till svenska och den spelades in som film igen. Och den talades om på bokcirkeln. Men Leo Tolstoy är all ära. Den ryska författare som de flesta tänker på och som också passar så väldigt bra in när man nu läser naturalism. Det är denne man, Fjodor Dostojevskij. Och honom ska vi fördjupa oss i alla fall i det han har skrivit. Dostojevskij, han har skrivit en rad böcker som läses av människor genom tiderna sedan de skrevs. Och på min utgåva, den här pocketutgåvan av Brott och straff, så står det om den att den är en av världens mest lästa romaner. Ja, det är det nog. Den om den fattige mördaren Raskolnikov, studenten som behöver pengar och som ser en ful gammal pantlånerska som lika gärna kunde dö och som har pengar som han skulle behöva. Och hans kamp med sig själv och sin ånger när han väl börjar hitta att han har någon. Och hans febriga hjärnas märkliga förehavanden. Ja, för det är ju det som händer när man följer naturalismens spår hela vägen, vilket Dostojevskij gör. Om man nu verkligen börjar titta på hur människan funkar, hur hjärnan funkar, ja, då är det ju inte ett dugg räta linjer och raka led och ordning och reda och vetenskaplig empiri som man kan göra någon ordning på det viset. Utan hjärnan, tankarna, sinnet, känslorna, det är ett enda virvar. Och det förmår Dostojevskij beskriva på fantastiska sätt. Brott och straff alltså. En diger bok, mycket läsvärd. Men också andra har han ju skrivit. Han är mycket känd för också för boken Idioten. Många menar att det är hans största roman. Här gör han det märkliga. Han försöker beskriva en idealmänniska. En riktigt, riktigt genomgod människa. Det som ingen av oss är. Den är först Myshkin som han heter. Han funkar inte riktigt. Han blir ju som en idiot i det samhälle, den värld, den mänsklighet där godheten verkligen står på undantag. Men där godheten ändå är något värt att sträva efter. Ja, för Dostojevskij, han vill undersöka både gott och ont och människan. Och vi ska läsa, inte någon av de här jätteböckerna, men en fantastisk nedstigning i ett mänskligt sinne. Som det mänskliga sinnet som sitter i en person som dessutom har stängt in sig i en källarhåla. Anteckningar från ett källarhål heter den. En kort liten bok, men med fundersamma insikter om vad en människa är. Men först ska vi alltså läsa lite ur Brott och straff. Glöm inte antologin. Och alla bilderna kommer från Wikimedia Commons.